Jo, det är många, inklusive mig, som säkert vill köra elbil i framtiden nu inom några år. Jag kör ju mycket bil, vanlig bil då, och när jag ska tanka så går det fort. Med elbil tar det längre tid. Jag skulle vilja att man hinner köpa en glass och sen så är man ute till bilen och sen är bilen fulladdad. Då behövs det lite snabbare laddning. Idag har man problem med elbilar. Laddningen tar lång tid, man har stora batteripack som är tunga och har oerhört dålig kylning. Mitt namn är Peter Nilsson, allting syns inte här. Och jag är grundare och VD på företaget APR Technologies. Vi sitter i Enköping, vi har också ett kontor i Seattle, utanför Seattle i USA. Vi har utvecklat, då, jag hoppar över till rymd. Bilden där. Vi har utvecklat kylsystem för satelliter där vi förbättrar prestanda på satelliter. Det medför att man får ökad datakraft i en satellit, man får ökad kommunikationshastighet och så vidare. Vi säljer idag, betalande kunder är Airbus till exempel och NASA. Vi har flera patent på området och den tekniken vill vi nu använda till något annat. Vi lyfter in den mot att göra elfordon mer effektiva genom att vi har bättre kylning på batterierna. Till exempel Tesla, deras batteri väger cirka 600 kilo. Vi ser att vi kan minska det med ungefär 150 kilo. Vi kan öka range eller vad säger man, räckvidd på en bil. Vi kan också öka säkerheten med den. Och om vi kan ladda den där på under 10 minuter så kan man faktiskt gå och köpa sin glass. Eller köpa en kaffe, eller gå på toaletten, eller vad det är man vill göra när man tar sin paus. Och sen gå ut och så fortsätta sin resa. Vi vill expandera då. Jag ska säga också, vi samarbetar med fordonsaktörer i Sverige, bland annat Volvo. Och vi vill expandera så att vi letar nu då efter kompetens, vi letar efter partners, vi letar efter underleverantörer och så vidare. Lämpliga investerare letar vi också efter och vi håller på att förbereda företaget för bolag, vad säger man, gå till börsen. Så att det är en ny styrelse och vi håller på med nya rutiner och allt sånt där. Och är ni nyfikna på mer information eller om ni kanske skulle vilja vara med på resan på ett eller annat sätt så får ni gärna haffa mig eller någon av mina kollegor. Vi har satt upp en roll-up här utanför och kommer stå där. Tack. Tack så mycket.